Annika Eriksson. Kamrater, jag yrkar på ett nytt stycke på sidan 3, rad 21, och det låter följande. Kompetensutveckling bygger Sverige starkare. Ett nationellt system för kompetensutveckling i arbetslivet ska därför tas fram i samverkan med de avtalsbärande parterna på arbetsmarknaden. Branschanpassade valideringsinsatser ska stimuleras. Jag pratar för alla de LO-kamrater jag möter i vardagen i mitt fackliga uppdrag. Våra LO-kamrater som känner avsaknaden av kompetensutveckling i sin yrkesutveckling. Jag möter våra kamrater efter ett långt yrkesliv och när företagen ställer om får de höra, här har du inte tillräckligt med kompetens. Jag har en övertygelse att med kompetensutveckling i arbetslivet och en branschvalidering på plats skapar vi konkurrenskraftiga LO-medlemmar, så bifall.